tjej, men rädda världen är min grej. Ingenting kan stoppa Kim Possible. Jag kan klara vad som helst. Om någon fara hotar vet du att jag är på gång. När något händer finns jag alltid nära. Bara du kallar mig Kim Possible. Ropa ring mig om du vill ha med mig. Mail och sms är helt okej. Kommunikatorn baby. Ropa ring mig om du vill ha med mig. Kan man när som helst, kan man var som helst. Jag tar över striden tills allt ordnat sig. Hot eller fara, då kommer jag bara. Du vet att du alltid kan nå Kim Possible. Vad är det som gäller? Ropa ring mig om du vill ha med mig.